vi har ju kört jättelänge på whiteboards. Och jag kände väl också lite att nu börjar det upprepas, nu börjar det bli lite slentrian. Vi behövde någonting som kickar igång motivation och att det gör något snabbare. Då. Vi har ju daglig styrning på teamnivå först och då har vi de tavlorna. Sen har vi ju daglig styrning fabriksnivå. Då tittar vi ju lite mer övergripande. Sen har vi ju vårt pulsmöte då vi tittar ännu mer övergripande i stort vad som har hänt i fabriken. Och sen har vi ju det förbättringsarbetet som vi kör fullt ut i Balls on Fire. Och det är ju väldigt snabbt och enkelt att hantera. Vi använder det nästan som ett mejlprogram då vi skickar uppgifter mellan varandra. För oftast är det fler personer involverade i samma förbättring då. Ja, den största som jag tycker är motivationshöjningen. För i hela gänget här så har vi fått en motivationshöjning och det ger direkt effekter i resultatet. Så det tycker jag nog är den stora grejen.